Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hallå, idag är dagen, min sista dag som 26-åring och ni får självklart följa med på den dagen. Vi har lite grejer planerat, det kommer bara hända någonting förhoppningsvis om vädret håller sig. För att just nu så är det typ regn och grejer och det är fan inte nice alltså. Så nu kommer det hända så här att vi ska åka hämta det Jesper. Det är Jeepson heter han ju. Och sen han ska köpa en ny kamera och sånt. Och ni får ju självklart hänga med på allting. Så vi är precis över 1300 prenumeranter. Det vill säga det är riktigt jävla fett. Och nu är det bara ganska mycket kvar till miljoner. Men jag tycker vi köper på bra. Ja, ni vet ju vad som händer. Gå in på länken och köper jag snygga t-shirts. Och så åker vi hämta det Jeepson nu. Och så blir det fett nice och så. Sådär ja. Hej Jeepson! Yay! Vilket bra väder! Har vi berättat att vi bor på västkusten? Men nu ska vi in på Elgiganten för att han ska skaffa en ny kamera! Wow! Vad gör du? Ja men Jesper klickade på knappen innan! Nej. Jo. Men det gör väl ingenting? Jo för att den hade åkt upp men jag hade ju den här så här så när jag drog upp den här så bara puff. Vi ses inne på Elgiganten där vi ska kolla på de fina kamerorna. Ja. Så kör vi! Woo! Okej, de hade tyvärr inte den på Elgiganten, eller tyvärr de hade bara den, men det är skitdåligt. Varför ska du röra på allt? Men han behöver nu komma. Yes. Sir. Så vi gör så här. Vi måste till Väla. Så sådär ja. Nu ska vi skaffa kameran. Yes. Gött. Och hon är där borta. Är det du med? Oj oj oj. We got it. Oj oj oj. Are you excited? Alltså, så henne här ute. Får se en dab. En dab. Är det den du ska ha? Det kommer bli nice. Bli awesome. Ja, ja. Så gå in och prenumerera på det Jeepson. Så får ni se. Riktigt feta klipp. Ja. Jag har snart 300 så ja. Bara tryck. Så där är jag hemma och nu ska vi iväg igen för jag skulle bara snabbt pissa. Han kollar på sin nya kamera och så nej, vi drar bort och ser om det faktiskt går att göra det för det har regnat och allt det där jävla tråkigt piss som när man bor i Halmstad det vill säga. Så jag tycker vi bara kör igång nu så får vi se om det går. Så så där. Hon står med ryggen mot. Han är för lång för att köra. Men det är inte jag. Och som ni ser så har jag ju den. Så ni kommer få lite så här små korta fingrar. Så jag tyckte vi bara hoppa in. Och så kör vi. Here let me break it down. Yeah I'm gonna make it now. Give me some time and you'll see me up on stage tonight. I'm working every day. I'm working hella late. I'm working cause it's worth it. Once you make it then you play. I'm never slowing down. I'm gonna own this town. Live by the saying that your time is lost but never found. Let's go another round. Make them give up the crown. Nah, I ain't playing, man. I'll take it, so just give it now. Yeah, I'm gonna work hard, play hard. Yeah, I play my first card, ace hard. Yeah, they know I play smart, play hard. We don't have the same star, we don't have the same cards. Yeah, it's not the hand that you dealt. Han ligger tvåa, han ligger, nej, nej, eller, åh. Det är jämnt som fan. Vilken jävel, utan. Sådär ja, GoPro har rullat hela tiden. Och som ni såg så var det inte så jävla lätt att köra. Alldeles för många småglin i vägen.
som ville puttas och var i vägen. Men i min bok så kommer jag etta och kommer alltid komma etta. Och så med det sagt så åker vi till nästa adventure på min sista dag som 26 vad heter det? 26 år. Ja, som 26. Som 26 år. Ig. Kille. Åring. Skitsamma. Imorgon när ni ser detta så är jag 27 och det är kul att ni kollar. Det är skittrevligt. Och glöm inte bort att gilla och köpa kläderna på denna länken. Skitbra och så kör vi. Och nej, vi är hemma fan också. Alla planer vi hade för min så kallade pre-födelsedag, eller för er så blir det ju min födelsedag, för att ni ser den här på min födelsedag. Så vet ni om som bor i Halmstad att det här var värdet vi hade på lördags då. Igår, idag. Vi ska köra hem här snart och sen så kommer han tillbaka hit efter han har gjort sina grejer. I'll be back. I'll be back. Sen så kommer vi ha liksom redigeringsparty här ikväll. Yay! Yay! Ja. Så han ska redigera, hon ska redigera, jag ska redigera. Redigera allihopa. Woo! Så kommer det ut en film på hans kanal. Jag vet inte om, imorgon. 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 Och yes. Så, eller idag blir det ju. Idag. Precis. Och sen idag. Kommer henne se ut någon gång. Någon gång i framtiden. Mm. Och min kom ut, den ni ska kolla på nu. Hej! Och så glöm inte bort att köpa era kläder på den. De ska prenumerera på mig. Och följ min kanal för jag är snart på 300, så tryck på min kanal. Tack. Så ja, vi ska ha redigeringsparty och det kommer bli fett nice. Det är väl det du är i skuggan utav Jesper. Jag ser det. Nu ser så man. Så ja, nu ser man. Hej! Ja, vi kan ju säga. Okej. Sådär, nu har vi lämnat Jesper, eller jag har lämnat Jesper, men han kommer tillbaka snart. Och det här har jag väntat, det här har jag väntat på hela dagen. Och först ska vi lära oss trolla, kolla nu. Åh, så snyggt. Jag vet, jag kan om jag vill. När Jesper kommer sen så tänker vi skrämma han. För jag har 4 sådana bomber, jag glömmer vad de heter, kvar. Knallsnören som hon sa precis bakom kameran. Hon står där. Hej. Hej. Och ja. Men älskling, nu berättar ju du ditt trolleritrick. Det är ju det värsta en magiker kan göra. Jag vet, men jag tänkte de sitter där och bara, hur gjorde han? Du ska väl inte skjuta den i taket? Jo. Driver du? Allvarligt. Åh. Woho! Och nu håller du dig rädd. Jag blev så jävla rädd. Ah, shit, min mage. Ja, då var det 2 smällar igen. Alltså, shit. Smakar typ inget. Nej. Men det var god. Ja. Är du beredd? Mm. Nu kommer det som vi alla har väntat på. Vad ska... Vänta, det här blir jättefel. Vad ska hon där ge mig för något i present? Det vet de redan om de har sett den här. Mm. Men jag vet inte. Vi ska fan ta reda på er nu. Jag älskar dig. Jag älskar dig, Emma. Det står massa där i. Okej. Det är sån där att fylla i bok. Okej. Så vad ska jag fylla i? Nej, ingenting. Du ska bara läsa och ta emot alla fina komplimanger som jag har skrivit dig. Den där fick jag. Jag har inte läst någonting knappt innan än. Ni har ju sett att vi har suttit och bara typ sådär, ungefär lärt vi. Om ni vill ge mig en present så kan ni gå in på den och så kan ni köpa era kläder och så blir det min present. Den är riktiga presenten. Den riktiga presenten, det här var bara en låtsaspresent. Okej, okay. Hit me. Du kommer få öppna inte här hållet för jag failade när jag skulle slå in den. Jag kan säga så här, du kanske ska vara lite försiktig med den. Jag vill se vad det är. 3, 2, 1. Det var precis vad jag önskar mig. Vad ironiskt det lät. Nej, alltså jag ville verkligen ha detta. Var det exakt det du ville ha? Fast jag blev osäker på vilket hur många av oss som helst. Sen tycker vi kör ett montage på det här så det blir jättefint för henne och vi får en jättefin bit på allting. Så nu kör vi 3, 2, 1, va!
Om ni tycker jag har världens bästa flickvän så gå in och prenumerera på hennes kanal. Det står ungefär, jag vet inte vad det är, men det står typ här. Och så kan ni ju typ lämna en like. Och så kan ni typ skriva Evelina bäst, wow, jag ska dö. Ja men något sånt. Nej alltså det här kommer lysa jävligt gött. Så jag har ju lite att göra nu helt plötsligt. Jag måste riva ut mitt gamla tempo och sätta in det nya och sen städa mitt skrivbord. Så jag tycker ni ska få ett montage på det med. När det, mitt skrivbord är fulländat och snyggt. Och så... Nej, vi säger väl så. Så... Open eye. Feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight. Fan du! Gratulations. Är du rätt? Eller märkte du? Nej. Fan också! Fej! Oja. Prank gick åt helvete. Jag visste inte hur jag skulle smälla dem utan han märkte att jag hade dem i handen. För han hade ju paket med sig. Yes. För jag tänkte ju öppna och låta dig gå in och sen BOOM! Så jag fick en procent av han. Den snubben. The Gibson. Yes. Och här får ni se det. Då, det är ju klart att den här ska vara runt halsen då. Number one and only. Ja. Sen har vi ju, jag antar det är Pringles i denna. Yeah. Ja. Han älskar Pringles. Ja, det är gott som fan. Sen har vi energidryckare. Till. Det är 8, 12, 16 stycken. Fan var det på? 20 då. Oj. Och en trisslott. Yes. Och då tänkte jag så här, får du vinst på den så är det ju delat på 3. Ja, det är lugnt. Kör vi, börja med extra då. 30, ja jag vann 30 då. Vi vann 30. Blev 10 kronor var. Jag vill bara tacka allihopa som prenumererar på kanalen. Det är faktiskt jättekul och det får mig att bli bättre och vilja redigera bättre för er. Och nu har jag fyllt år och fick nytt tangentbord av min älskling. Hon som håller kameran stadigt. Var lite skakigt. Och kolla på skatta. Men ja, det är skitkul i alla fall och... Vad gör du? Tack så fan, tack för alla prenumeranter. Jag ska nog kolla så att han inte gör någonting. Tack för att ni prenumererar, gillar varje klipp och... visa att ni gillar det jag gör och gå in och prenumerera på The Gibson. Han är snart på 300, det skulle vara jättekul om ni... gjorde så han nådde sin nivå och sen gå in och prenumerera på Evelina för hon... ska snart lägga ut sitt första klipp. Vi alla har väntat jättelänge. Applåder. Va? Applåder. Så när ni ser detta så är jag 27 år så... Det blir bra! Bra! Så glöm inte skriva grattis för det kommer göra mig skitglad. Och så som alltid, peace out. Nej, det gjorde inte. Och som alltid, peace out!